Fallskydd och soffning. Det var det jag gillade. Mm. Jag planerar faktiskt på att hoppa jag också. Mm, jag måste bara ta reda på falltiden. Så följer du med? Ja, jag följer med. Man ska inte ha gränser, för att om man drar en gräns då kommer man oftast inte ens upp till gränsen. Ska du kunna sälja det till mig så kan jag ge det till min lilla syster. Ja, jag skakar. Hon klarar i stort sett vad som helst. Aldrig mött en människa i hela mitt liv med en sån otrolig livsglädje som Nina har. Jobbar man med Nina så är man ju farten där, så att det ger otroligt mycket för att utveckla sig själv, tror jag. Det tog ett bra tag innan jag ens förstod hur pass omfattande skadan var egentligen. Mina planer var att det här skulle bara vara en situation som pågick högst ett år. Men så blev det ju inte riktigt. Där är jag. Mm. Tack så mycket. Tack själv. Ha det bra. Mm, du. Nej, om du skickar med dig i går så har jag köpt det. Stopp. Vilket håll? Rakt på. Ja, du kör. Okej, nu kör jag. Nu svänger jag. Nu på svänger. Vänta, nu fastnar den nu då. Ja. Nej, vänta. Det går inte. Nu måste jag dra mig mycket mer mot vänster. Så se. Där ja. Vänster. Och bak. Mm. Är dörren öppen där bak nu? Ja, nu svänger jag så. Okej, så. Hur mycket visste du om vilka rättigheter du har som funktionshindrad? Ingen. Jag hade inte den blekaste aning. Alltså då, nej, då visste jag ingenting. Nej. Vad visste du om de krav som du hade rätt att ställa då på samhället? Inte den blekaste aning där heller. Det var liksom, man stod handfallen. Det var, visste ingenting. Vad krävs för att jobba med Nina? Hälften av Ninas personalstyrka måste vara undersköterskor på grund av den avancerade hemsjukvården som det ändå innebär med respirator. Är det så att det händer en akut situation där Nina inte skulle få luft, till exempel att det blir ett stopp i halsen eller någonting, då måste vi vara två för att kunna ge Nina luft. Man har 4 minuter på sig och sen blir det hjärnskador om man inte får syre ner till lungorna så att man kan syresätta blodet. Ska jag ta det här två istället? Mm. Jag tänkte just om man tar en helg när man är ledig, man kanske åker bort. Ja. Du är arbetsgivare själv. Mm. Hur kommer det sig? Jag har provat på lite olika alternativ. Andra assistentbolag, eller man ska säga, som driver assistansen. Men det har inte fungerat. Det har inte gått. Första. Varför då? Det finns ingen som orkar vara så engagerad eller involverad i någon annan person eller i de som arbetar hos mig för att det ska fungera. Hej! Hej! Är det bra? Mm. Jag känner håret då. Tack. Klippte du mörker? Mm. Jättefint. Jag och Lotta, vi jobbar natt. Så vi jobbar 12 timmars pass hela tiden. Ja, precis. Jag har jobbat 15 år inom speditionsbranschen som renodlad kontorist. Och sen så började av en slump. Träffade jag Nina genom en vän till mig som jobbade där. Och det var förra april. Var det? Ja, så det blir väl 2 år nu i april då. Men det är ju så här, på något vis är det väldigt svårt att veta vad som är lagom. För det som är lagom för henne är absolut inte lagom för Nina. Var det varmt? Jag hade jättemycket fördomar innan. Jag trodde att vilken idiot som helst kunde bli personlig assistent. Att det var någonting som man hamnade på om man inte kom in någon annanstans. Eller liksom, ja, det var någonting som var dåligt betalt och det var bara skräp. Och det var ungefär som att, ja, jobba... Nina? Ja, det var inte alls vad jag trodde. Vill du filma? Ja. Det är samma att hon uppe sig med. Ja. Okej, tippa. Jag är undersköterska. När jag började hos Nina, då låg Nina fortfarande kvar på lasarettet. Mm.
jag vet ju i bakhuvudet att hon är ju min arbetsgivare. Och det hon säger är ju vad jag ska göra. Så jag ifrågasätter ju inte om Nina vill sminka sig på det viset, så står ju inte jag och säger nej, varför det? Ska jag bara så spegel lite närmare, så måste jag få in min understa del om spegeln lite där. Vi är ju på ett, ja, ett kompisplan där man kan prata om mycket och berätta. Jag berättar väldigt mycket, även privat, om mitt privatliv. Vi har ju så stor inblick i Ninas privatliv. Så jag tycker att det kan gå lite jämnt ut där också. Men, ja. Svårt tycker jag inte att det är. När det gäller statistisk analys så kommer vi inte göra det i den här A-kursen, utan det gör ni sen på B-nivå. Det finns ju ingen perfekt teori. För om det fanns det, då hade vi varit vid den absoluta kunskapen. Det finns alltid problem. Det som kallas för anomalier, va, i hypoteser. Jag studerar beteendevetenskap på högskolan. Jag tänker använda det till att bli beteendevetare på. Jag hörde med Nina innan vi gick in på lektionen vad hon vill generellt att det ska antecknas. Sen får man liksom hålla ett litet öga på Nina, för hon blinkar eller viskar lite lätt till en vad hon vill ha antecknat. Fyra år sedan då när jag skadade mig, då var det ju, fanns det ju jättemycket personer, fanns det hur mycket som helst. Det var ju inga problem att få in folk överhuvudtaget, det fanns ju överflöd. Men sen nu ser man ju att det blir knappare och knappare. Jag förstod liksom inte att det skulle vara så svårt som det är att bara skaffa personlig assistans. Alltså att få igenom, hålla på att driva det. Men jag är en sån människa som alltid klarar mig ändå, för jag kan slåss för min sak. Jag kommer liksom igenom ändå. Den där tror jag ska ha i alla fall. Det där. Ja. Nina spinner planer på att börja hoppa fallskärm. Hur reagerade du när du hörde det? Gud vad roligt. Jag skulle kunna tänka mig att åka med Nina och hoppa fallskärm. Du då, Johanna? Hur reagerade du när du hörde det? Jag var lite chockad. Jag trodde inte hon tänkte på faktiskt. Men jag skulle kunna stå nedanför och ta emot henne. Jag skulle inte hoppa faktiskt. Där går gränsen för dig. Ja, jag tror att det gör det faktiskt. Vad är ditt mål? Mitt mål är att kunna andas igen. Som ligger i kroppen. Så att om man inte rör på armar och ben och leder överhuvudtaget, så förvärras den här smärtan. Så att den ökar på och blir olidlig helt enkelt. Så du kan känna smärta trots att du är förlamad? Ja, det är det enda, enda signalerna som kommer igenom. Det är smärtsignalerna. Så att det är någonting som man får se det goda med faktiskt. För att då vet jag i varje fall att jag har ont, och då ska man göra någonting åt det. Skål! Du, Nina, du vet att det är företagsfest på lördag?
Jag hörde det. Du hörde det? Okej. Okay. Men du är jättevälkommen. Man måste komma ihåg att även om det är inte jag som går ut, det är Nina som går ut och vi är med. Och sen sätter man sig en bit ifrån och så ser man om Nina signalerar på något vis. Då vet ju vi vad vi ska göra om det händer någonting. Och så ser man också vilken form av signal det kan vara. Vad är det svåraste i jobbet, tycker du? Mig är det svåraste när Nina är ledsen. Det största hotet är ju ifall assistansen skulle dras in helt enkelt. Just nu som det ser ut. Thank you.